Ande Karlskoga spelare Rasmus Bengtsson mot sin tidigare klubb. Rasmus Bengtsson kvitterar. Han hittar en väg att få igenom det här avslutet när Henrik Lundberg är sjuk. Som har stått för skotten är 5-0 i skott till gästerna. Här kommer det sjätte skottet. Kan bli ännu mer här. Bengtsson lägger mot mål och då är det 1-0 för gästerna. Rasmus Bengtsson lägger det mot mål. Såg väl nästan inte ut som att det var någon touch på väg in. Utifrån, men det där var ju inget problem. Bengtsson, eller Rotbacken ska jag säga. Rotbacken som tappar, den kan bli öppet här åt andra hållet. Här kommer nu Örn, han passar bakom ryggen och då sitter 3-0. Ja, det är riktigt elegant spelat av Daniel Örn. Och det är Rasmus B. Spelmässigt har ju förändringarna i kedjorna. Ja, som tittar här, ja, det blir en reducering i slutskedet utav den andra perioden. Och minsann är det inte. Här är Bengtsson. Rasmus Bengtsson. Och så sitter reduceringen av Daniel Örn. Ljunggren är vaken. Nu blir det 2-1 läge för hemmalaget istället. Vad kan man hitta på här då? Här kommer pucken. Här kommer målet. Det är avgjort. Tingsryd vinner i förlängning med 4-3. Det är backen Rasmus Bengtsson som hänger med upp i anfallet. Hästens spelare som kommer igenom Eriksson som tappar den i ett farligt läge. Ahl. Och så passning och så läge och jätteräddning Hellgren. Med pucken i mål. Men det kommer en avblåsning innan. Låt verka det som. Ja, det är en utvisning som Lyta hittat. Den där pucken går hemåt till Bengtsson. Bengtsson igen och så skott i mål. 4-0. Joakim Axman drar till med ett slagskott i powerplay. Och den är väl plats. Bengtsson skickar den mot mål. Och Filip Ahl styr in reduceringen. 1-3 efter 5-16 in i den här tredje perioden. Och Filip Ahl ser till att göra sitt och Tingsryd kan i alla fall börja om. Det är en fin passning det där, väldigt bra till och med. Och så sprätter han upp den i nättaket, Max Novak. Vilken härlig prestation, vilket mål han gör. Försöker att komma ifrån Ullman. Fighter Bengtsson. Lindroth och 1-0 för Tingsryd. Max Lindroth från backposition. Gick den rätt? Bengtsson. Skottet sitter faktiskt. Bengtsson. Pang sa det rätt upp i taket. 2-0 Tingsryd och vi har inte spelat 10 minuter.